heta Johanna. Jag vet att det gick ganska snabbt, men idag ska... Ja, det har vi. Ja, sa jag. Fan. Oj, förlåt. Men... tjena. Vi är här. Ja, den heter CC90. C90. Jag skrev det med stora bokstäver. Oh my god, jag är så dum. Varför måste jag vara så dum? Det menar jag. Vi ska... LOL. Vi ska köra lite tävlingar. Ja. Och så här, ja. Lite skönt, mys och så. Det är ganska svårt att filma just nu. Wait. Förlåt. Jag har inte så här så att jag kan filma på datorn för min dator är 1000 år gammal, men vi kör på den här. Jag säger ingenting. Så. Jag får se om jag kan få den. Jag måste ha den. Nu tog jag bara något som såg ut som att det skulle kunna hålla den. Men jag tror inte den kan det. Kanske. Nej. Jag måste inte och sådär. Vänta. Jag gör det bästa jag kan just nu. Det kommer inte vara great alltså. Jag tar bara några böcker här bakom surfplattan. Det är typ det enda jag gör nu. Okej, nu måste jag... Okej, jag måste typ hålla den här. Hur? Jag ska. Jävlar, det här är omöjligt. Förlåt mig. Vad så här då? Ni ser inte mycket av det jag gör just nu. Jävlar. Då kanske ni ser lite mer. Från min vinkel ser det väldigt dåligt ut. Ser det lite bättre från den här vinkeln? Jag hoppas det. Hoppas. Ja, jag ligger sist. Förlåt mig. Jag har inte världens sämsta häst. Och de är SL, det är inte jag. Fuck. Förlåt. Jag svär för mycket. Förlåt mig om jag svär, men det är typ i min dialekt. Jag svär varenda dag. Så jävla fan. Ja, så. Förlåt. För er yngre tittare. Om jag inte har några yngre tittare. För jag är inte populär. De som tittar på mig är typ 2 stycken. Jag har 2. Nej. Hoppas det ser bättre ut från mig än linjen. Jag hoppas det också. Det ser inte bra ut från min vinkel. Men jag ser bra på skärmen. Jag önskar att jag kunde liksom... Förlåt, min pappa är störd. Anden. Jag har redan sagt till honom flera gånger. 2. Förlåt om ni inte hörde det, men jag har sagt till honom flera gånger. 2 stycken gånger. Ses. SES. Så. Jag måste avsluta.
ses hörni. Puss puss.